Jag kände allting närma sig. Du sa du var där hemma, men jag saknar Emma. Hej! Kom igen, kom igen, kom igen. Go! Rinkeby 09, vi är här. Vinka med handen, jag lovar, jag svär jag är. Rappare från Rinkeby. Hej! Rinkeby. Rappare från Rinkeby. This is my kit, Thomas Superstar Custom 10, 12, 16 Sabian Symbols, Stag Ride, Classic Splashes. Uses Iron Cobra, Tight Spring, Cobra Hyatt Style Tape. Fint. Hej! Vad gör du? Är det varmt här inne? Ja. I sauna, ja. Ska han ha det sen? Så vi knallar med här. Jag bara köra på det där. Gjorde du det? Det är ingen mer sån där, va? Jo, en. En till. Det är en till sån där, Fredrik. Fredrik! Jag tänkte skicka sms till er en natt. Och säga att jag älskar er, men jag orkar inte. Jag orkade inte. Jaha, spelar vi in eller? Vadå? Va? Jaha. Okej. Jag har lagt sina spår, jag har lagt mina spår. Bara Thomas spår. Sen så ska vi, vad heter det? Senare så ska vi... Öl. Vi ska man köra på en lätt öl. Kom nu. Vi ska man köra. Vi ska man köra på lätt. Vi ska köra. Lättöl. Kommer du med pim det eller? Fick du ingen bärs? Ja, fick väl jag också. Va? Jag stoppar in den här kylen, ja. Stoppar du in en? Ja, du stoppade in en. Men alltså förut i morse. Va? Jag stoppade in en många öl. Ja, det tror jag. Det fick jag inte. Men det är hela snöd. Eller min ask. Men det är hela bara. Stäng dörren. Stäng dörren. Fina år är jag idag. Ja. Inspelningen. Ja. Norrlands guld. Vad vore världen utan det?
till. Från nollorna. Det tunga. Supertunga. Mår du inne bra, kompis? Varför då? Sluta vara så arg. Ja. Hallå? Without a name. Fin gitarr här, LTD. Cigaretter. Mums. Stig. Nej. Eller ja, Erik som han heter i alla fall. Nej. Okej. Going out. Pedalbord. Starkare uppmickning. Johan spelar gitarr. Han har 2 stjärnor. Han är cool kille. Kökter. Vi har en fågel här också. En fågel? Vilken fågel? Hörru, vad gör den fågeln? Vad heter det? Piggy. Skriker du? Där dog han.